sneaky breaky och skjuta dem när de hoppar in i bilen, eller? Ser du var bilen står? Ja, typ i mellan där rosa huset och det gråa. Okej, nu blir det crouch walker. De lär ju fatta snabbt att det är lutat där. Oh. Vänta tills de hoppar in i bilen. Mm. Har du vision på bilen? Ja, jag har. Jag ser förutsättet att det kommer kunna smälla dem direkt. Okej. Okay. Kommer inte skjuta mig i ryggen om man går fram, va? Jag, nej. Nej, bra. De hoppar in snart. Nu. Döda. Asså. Good job.